Okej, jag insåg just att det har sett ut som jag suttit i en jäkla djungel eller någonting. För att jag har kameran stående på fönsterblecket just nu. Vet du så? Fönsterbleck. God morgon allihopa. Jag har gått runt i en vecka försökt lista ut hur jag ska starta den här videon. Hur jag ska berätta för er vad som har försiggått det senaste och sådär. Men jag tänkte att nu har jag funderat nog och nu kör jag bara, jag orkar inte. Så här ligger det till. För ungefär en vecka sedan, i fredags, så kom jag till Stockholm. Jag hyr ett rum här i centrala Stockholm. Och det största skälet att jag åkte hit var för att jag vill börja med YouTube. På fulltid. Eller, okej, jag ska fortfarande streama så som jag gör nu. Men jag känner att jag vill visa en annan sida av mig som jag inte klarat av att visa på streamen. För att folk kanske inte är så intresserade av den sidan av mig där. Så jag har börjat en helt ny YouTube-kanal, som ni vet, den här. Och tanken är att jag ska bli en bloggare. Och jag är sjukt jävla pepp. Jag jobbar på United Screens kontor som är mitt YouTube-nätverk. Och nu har jag gått runt i en vecka och bara haft möten med folk och planerat och hur gör man YouTube och försökt lära mig det ena och det andra, träffat YouTubare, pratat med folk på kontoret och alla säger samma sak, det är bara att börja. Och det är i princip det enda som jag inte gjort än så länge. Så nu är det dags. Så nu är jag här ensam i storstaden i Stockholm och känner i princip inte en människa förutom de som är på kontoret och några YouTubare och sådär känner jag. Och ska bara utforska. Det är det jag ska göra. Ta med er överallt. Ha min lilla kamera och förhoppningsvis ha en jävla massa roligt. Tja! Så det jag ska göra idag är att jag ska skaffa en cykel. För jag har haft det jävligt svårt att ta mig någonstans. Jag bor centralt visst, men det är ändå skönt att ha något annat färdsätt än att gå, att ta sig runt. Och jag hatar tunnelbanor. Är det någonting som jag hatar mer än allt annat? Och jag har varit här i över en vecka och jag har fortfarande inte suttit på en tunnelbana. Så är det de jäkla korvarna. Så ja, idag blir det att skaffa en cykel. Men herregud, alltså, vad gör de där ute? Så nu är jag på väg till Sturegallerian. Jag har aldrig varit här innan så jag tycker att det är sjukt spännande. För jag älskar shopping. Men idag så ska jag bara dit och prata business och sen vidare och skaffa cykel. Nu är jag här. Jag hittade det. Jag är så stolt över mig själv. Sturegallerian. Written down the words to say it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out. Wanna do this right. There's no doubt in my mind. Baby, you're the one. And tonight I am going all the way. The way you touch my head. Nu är det klart. Och gud, ja. Jag har så mycket nummer och grejer som bara flyger runt i huvudet just nu så att jag smälter det här. Jättebra samtal. Jättemycket information. Vi har pratat mycket till branding och sådana saker där. Så väldigt mycket kul att se fram emot, måste jag säga. Nåja, nu ska jag åka och köpa cykel. Tror jag. Jag ska ta en Uber och sen så tar jag och cyklar hem. Hoppas jag. Om jag kan hitta. Men jag ska göra mitt bästa. Hålla till. Så nu är jag här och kollar på cyklar. Och jag var här igår och har redan bestämt mig för en cykel. Och den jag ska skaffa är en sån här. Fast en svart. Jag vill inte ha en röd. Jag är inte så glad i rött. Jag har aldrig varit det. Så en vanlig damcykel med en korg. Så jag tror det här blir jättebra. Det ska bli sjukt kul att börja cykla igen. Det är jätteroligt. Så har jag köpt. Och så har jag beställt ett lås. Jag vill ha en massa extra lås och grejer. Jag är typ superparanoid när det gäller sådär. Så jag har hittat de här. De är liksom ihopfällbara. Jättesöta små lås.
Så ett sånt här tänkte jag att jag skulle ha. Och även någonting där jag kan sätta kameran på. Eller inte kameran, men min mobil. Så att jag kan se vart jag åker. Det finns otroligt många olika hjälmar att välja mellan. Okej, jag kommer inte se riktigt klok ut. Jag vet inte ens om jag ska ha hjälm. Men det är väl det som är säkrast, kan jag tänka mig. Alltså, ska jag... Nej. Kan jag ha det här på mig? Jag känner mig helt... Ja. Ska man föregå med gott exempel? Eller ska man inte? Men händer det någonting så kan det ju vara bra. Hjälp! Jag vet inte vad jag ska göra. Ska jag hjälp? Vad tycker ni? Det är fint. Kan man lämna tillbaka? Nej. Vet du vad? Jag tar en hjälm. Jag vill inte liksom dö. Så att, ja. Och jag har inte cyklat så himla mycket de senaste åren. Så att jag vet inte hur bra det är att cykla i Stockholm då. Så jag tror nog att den här blir bra. Om inte annat så kan jag hålla håret på plats. Eller hur? Jag vet inte, jag känner mig som en tonåring nu. Men här har vi min nya cykel. Där är den. Titta, vad cool. Som ni ser så är korgen lite för liten för min väska. Det är ett problem. Det får vi fixa. Kanske ett skäl att köpa en ny väska. Men ja, det blir bra. Wish me good luck. Jag gjorde det. Jag klarade det. Jag är hemma. Yay! Resan gick bra. Det tog typ... Jag kunde inte filma någonting för att jag har ju fortfarande ingenting att sätta kameran på. Oj, här kommer någon. Hej! Jag filmar och pratar med mig själv. Okej, så nu blev det tydligen ändrade planer. Jag fick just ett sms av Therese Lindgren och ska träffa henne och ta ett glas vin. Vilket låter skitkul för jag har typ inte gjort någonting med någon. Nu fick jag ett sms till. Ja, så nu måste jag göra ordning mig. Och jag känner typ ingen här i Stockholm så jag är jätteglad så fort någon frågar mig om de vill göra någonting. Jag bara, ja, jättegärna. Så att, ja fan, vad ska jag ha på mig? Jag har ingen aning. Dricka vin. Så jag borde ju vara lite mer sofistikerad kanske. Okej, dags att göra sig i ordning. Jag tog på mig den här istället. En svart kavaj från Staras. Den blir söt. Lite mer vinig, kanske. Jag vet inte. Gud, alltså jag... Det är jättelöjligt kanske, men jag känner mig lite nervös. Alltså jag är aldrig nervös. Vanligtvis när det kommer till folk. Och jag säger inte att det har ingenting att göra med överhuvudtaget att hon är en så här stor youtuber och sådär. För att jag känner många stora youtubers, men... Jag vet inte, men det är så här, det är så kul för hon är tjej. Hon är kanske ingen gamer så som de flesta människorna jag umgås med. Utan hon gillar liksom andra saker som jag också gillar. Mode, smink, allt det här. Och sen känner jag ju typ ingen i Stockholm så det är lite så här. Tänk om hon tycker illa om mig. Tänk om hon kommer tycker det var löjligt. Ja, men hon verkar bara så otroligt. Alltså när jag har pratat med henne som varit jättetrevlig. Så jag tror inte det är någon fara. Bara... Jag har inte haft så mycket att göra här i Stockholm. Så att, förutom att jobba. Så, ja. Nej, nu måste jag gå. Hoppas inte det här blir för kallt. Det här skulle vara lite kallt. Men nothing really matters if you're not mine, right here, right now. And even if the world ends, then I'll be fine, no fear, no doubt. I know a place that's near. Bilen vi hamnade i var jättefin och sen så har han typ åkt hela vägen hit och så har det varit så här sightseeing. Så han har visat mig massa olika ställen och här är det jättebra restaurang och här är det ofta sightseeing hela vägen. Ibland har man tur. Nej, men nu ska jag gå in här vid tiden på Clarion Hotel och se om jag kan hitta det. Let me hold you, close your eyes. We'll be reaching paradise. Ooh, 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 ooh.
iväg och varit här med Therese. Du känner igen henne? Hej! Du har lärt mig kan man säga. Ja, vi har lärt. Alltså tack. Men jag menar verkligen inte att jag har sagt till alla, jag har haft så tråkigt, jag har ingen röst med. Och jag är såhär, det är jag som ska tacka. Gud, alltså bara såhär spontanare, så mysigt. Ja, men det är ju såhär som man kan göra samma sak. Det är man liksom ett jobb. Ja. Ja, i bilen och så. Ja. Vanliga människor på jobbet. Ja, men ett mer annorlunda jobb. Ja. Men jag har haft jättekul. Jag också. Så får vi då. Snart. Ja. Imorgon. Nej. Tack, Erik Knell. Vi ses snart igen. Ja, det gör vi. Ha det så bra. Hej då. Hej! Nu har jag suttit här och redigerat min video och jag är bara så glad där. Jag har haft så trevligt. Det var jättekul att träffa Therese. Hade ingenting att roa mig för överhuvudtaget, självklart. Det var bara löjligt. För hon var jättetrevlig, precis som jag trodde. Och det var gott. Vi åt mat. Hon var faktiskt hungrig också, så att det var så här, yes, tur. För att jag hade inte ätit mycket alls idag. Och så åt en jättegod caesarsallad. Och jag vet inte, jag bara får så bra humör. Men däremot så märkte jag nu när jag satt och redigerade videon att jag går runt och snurvlar hela tiden. Jag håller på att bli sjuk. Och jag har inte ens tänkt på det. Så nu börjar jag nysa och sådär. Så jag bara, nej, jag vill inte. Jag vill inte. Men alla är väl sjuka nu. Det är så här, det är den här vårförkylningen som är på gång. Men det spelar ingen roll. Jag är bara på så bra humör ändå. Jag bara tycker det här är jättekul. Jag är så glad att äntligen få upp min första video, min första vlogg. Och mitt mål är att göra 2 videos där i veckan. Till att börja med. 2 vloggar i veckan. Och sen om ni tycker om mina vloggar så skriv det jättegärna i kommentarerna. Och ge mig idéer på saker som ni tycker jag ska göra när jag är här i Stockholm. Restauranger, Gröna Lund, alltså jag vet inte vad som helst. Ge mig idéer för att jag vill göra allt. Så det känns, jag vill bara göra allt. Och ja, jag är bara så glad idag. Jag är bara jätteglad. Men nu ska jag ta och sova. Jag kan inte prata så högt för att hon som jag hyr hos, hon ligger och sover. Jag ska bara göra klart den här videon och så releasear den imorgon. Och ja, sov så gott allihopa. Snälla subscribe om ni tycker om min kanal. Och ja.